Uppgift nummer ett, priset på en datormodell i fem butiker var i kronor, som ni ser här. De är redan i ordning, storleksordnad är de redan. Så när det är den så man är redo att använda, att kunna göra, är medianen. Och medianen är hela tiden mitt emellan. Så. Den så. Jag hoppas att ni ser den, men jag skriver här, medianen är. Är lika med 5995 kronor. Variationsbredden är hela tiden den högsta, 6495, subtraherar det med 5895. 6495 subtraherar med 5895. Det är 0, det är 0. 14 eller 6, 600 kronor.